Tjena YouTube, välkommen till ny Minecraft Let's Play. Och idag har jag med mig... Oskar! Lille. Han leker får idag. Tjena gubbar! Oskar. Var är du tog vägen? Vad fan? Lite retard kanske? Guldäpplej! Då hade vi tänkt att springa med TNT! Lille, jag måste hämta Interpuls. Jag måste hämta Interpuls. Jag har 50 TNT. Jag måste hämta Interpuls. Ja, men nu är min hund här igen! Det är bra. Han är som en idiot. Du dödade honom. Spränger honom. Jo, det var han. Vart är han då? Vart är han? Spräng! Nej! Eller vart är du? Jag lät honom stanna hemma. Och så varför blev du skadad? Men kommer du nu? Kom nu grupp. Vi går åt det här hållet för vi har alltid gått åt andra. Jag vet inte så jag vet bara att det är en djungel där. Det ser man ju. Och det är, ja, men vad fan, det är den djungeln som vi bor. Jag med. Va? End pearl! Vart är ni? Och jävlar många zombies. Vill jag fan vara stöld? Kommer du? Och jävlar en creeper som springdes. Kommer vi gå bort till djungeln? Det är den här djungeln vi bor i väl? Oskar? Jag tror det. För den var såhär lokaliserad när jag kollade på den. Där kommer Rickard bara woooo! Det var Tarzan bara. Lianen bara. Kolla nu grabbar. Tarzan i djungeln kliar sig på pungen. Alltså, ditt snusk. Ursäkta för Rille, han är lite kort. Och jag råkar kasta två. Tjena, jaja! Han var trän. Ställ er bredvid mig och gör så här. Vart tog du vägen? Stå och bara rage quit och hoppa. Kille, jag kommer. Vadå? Ställ er bredvid mig och gör så här. Tja. Ah! Förlåt. Fan, jag fattar inte. Gör så här. Ja. Ah. Va? Vad du säger? Det ligger en pilbåge där. Varför fick jag så hoppa? Så jag snurrar runt samtidigt. Nej, skit i det. Craftingtable.se. Ja, men nu drar vi då. Fast... Vi drar. Glöm inte att subba nu grabbar, snälla, det gör mig så jävla glad. Då fortsätter jag med det här. Vadå subba? Retard. Ursäkta alltså, för bara Rickards så det är så är Rickard lite trög ibland. Han är liksom det största retardet jag någonsin känt. Även fast jag bara känt dem i 2 år. Oj, vad schysst där vill jag. Schysst där ja. Det är fan nästan. Blir du? Jag ger dig boost vill jag. Du missar ju din idiot. För du träffar jag. Jag vet, jag känner det. Men alltså, fan är ni? Vart är du? Inte fan jag. Boost! Och jag jävlar 2 HP. Boost. Jag hoppar upp på trädet och letar efter dig. Nej, men det är lugnt. Du ser inte mig. Skeleton, creeper! Aj. Vad fan? Vart är du? Där är han. Var? Jag ser hans namn. GTP. Gjorde du Ore? Jaha! Ore, du var här nere så att du vet. Ja. Okej, det som inte träffar vattnet är noob. Jag kommer missa. Nej, vad fegt. Jag är i vattnet. Vad fegt. Jag klarar det. Alltså, ni är så jävla fega. Va? Alltså, skojar ni? Vad snackar du om? Jag snackar väl... Tror du att man får asmycket kakor och bönor om jag hackar dem med den här? Ja, just jag har aldrig testat det. Nej, jag missar. Fler i boost, men... Åh, jävlar! Boost! Nej, jag missar. Åh, jag träffar. Vänta, jag ska bara ta bort micken lite så att... Man får inte fler. Aj! Boost! Jag har lite ont i huvudet idag, så att... Ja. Ja, lite ont i huvudet idag. Så att ni vet. Shit, en skeleton. Det där kanske lät lite random, men ja. Boost. Vad fan? Jag ger dig boost. Okej, chilla. Oj, chilla. Blir du skadad eller? Jag har 1,5 HP kvar. Åh! Jag har inte full mat ens. Mikael, jag har några goda grejer här. Där är en gris. Kom nu. William. Hej. Man har 4 HP kvar. Åh jäklar, vi fixar båtar. Okej, fixa båtar åt mig. Jag gör det. Jag trän. Orre. Vi gör en kraft. Vill ha boost? Ah! Sluta inte, det är så mycket.
Micke, jag tog en enderpearl på dig. Det ska inte så mycket. Men Oskar, kan du ge till mig? Vill du göra till mig också? Just det, vad den där skiten! Ah! Vill du göra till mig också, okej? Du gjorde två stycken. För jag vet inte hur man gör på båt. Hallå, man kan ju krossa de här. Alltså, Oskar. Hallå, gå och ta den då, den ligger bland dem där. Hallå, jag åker in i en bläckfisk. Hur kör man då? Du gasar. Du går. Du måste högerklicka så hoppar in i den. Hallå, efter ett tag går det svinfort. Du kan väl inte kastida? Jo, det kör man. Jag får... Jävla Oops! Hur jävla snabbt det går! Vart ska vi då? Jag vet inte. Nej, min båt gick. Rickard! Ja, men en ny båt! Oh, jag tänkte slå sönder din båt så att du kan slå dig. Slå du sönder den? Nej, jag tänkte slå dig. Jag tänkte slå sönder den, men sen gick det sönder. Så då kan jag slå dig istället. Jag har en båt och jävla vill vad fan? Men skjut inte mer då. Vi åker den jävla och spränger sönder den. Nej, vill du sluta? Och ska kunde vara över ytan utan att sjunka ner? Jävlar vad jag blev skadad! Är det bara för mig du laggar? Alltså, hur gör man en båt? Alltså Oskar, du står still. Jaha, du lyfter. Ville, hur gör man en båt? Men man gör väl en båt så man gör en båt. Men hur gör man en båt? Nej, man har problem alltså. Säg. Men alltså allvarligt, det här börjar bli långt tråkigt. Jag vill göra en båt. Nu ska vi spränga. Eller hur, vi måste ju spränga nu, grubbs. Vill du höra? Kolla, vi drar till en ö och så spränger vi upp den. Jag bygger en båt. Till mig och dig. Till mig? Nej, jag gjorde det. Jo. Du, kom du vet hur man bygger. Nej, men jag hade Travis. Ja, nu hade jag redan gjort tre. Nej, jag har en. Give me some more, give me some girl. Och där är min. Ja. Nej, jag bara satt ut den till dig. Hallå, Rickard, du ser så jävla... Kom nu. Hallå, vi drar hitbort drar vi. Nu kör vi, gubbar. Vad fan, Ville? Du tog under min båt. Här, jag droppar den. Nej, nu ser min hand så där fuckar ut igen. Ja, min man. Ska vi köra racen? Vad fan tog den vägen? Det hamnar i vattnet. Du håller. Men, så håller du i den. Nej, jag fick upp den men... Alltså, varför pajar alltid min jävla båt? Fucking helvete. Ni suger på det här. Men den står inte i vägen. Jag vill skjuta creeper. Aj, vad fan. Oskar, kan du göra en båt till mig också? Jag vet inte hur man gör. Okej, det är lugnt. Tack. Alltså, våra båtar bara försvinner. Oh, here I go, when I hit the water clock. Vilket du behöver sjunga i. Så jag är duktig. Och jag är i en båt. Ej, jag hittade landet, vi spränger det landet. Det är lätt om. Kasta ut den här. Oj, en kulle. Oops. Det kan vi sluta, åk inte in i dem där. Det är min båt då. Ja, jag fick den. Nu kör vi. Batman. Nej, jag vill inte gräsa. En till kille, vad fan? Va? Jag förstörde den. Det är en till kille, kolla. Vad heter Andy? Andy. Nej. Men flytta på dig, han nog. Jag vet inte om du bara flyttar. Men döda honom då. Hallå, är det någon som har en tändstål? Nej. William? Jag ska inte döda honom. Bitch. Look at me. Han är admin. Han flyger. Ville, kolla min coola båt. Vad fan? Jag har två båtar. Tackar. Va? Jag fick en båt där för att sönder den. Spräng. Vem har tändstålen? Jag. Okej, William, kom.
Var ska vi springa då? Här uppe typ. Om vi springer här och kollar hur mycket, hur stort hål det blir. Vänta, vi gör typ så här dominio, eller dominio eller vad heter det? Så här ner, hela vägen ner blir. Då måste vi göra så här. Jag ska döda en creeper. Ja, undrar hur det här kommer bli då. Spräng där uppifrån, William. Ja, jag går upp och gör det. Okej. I do it. Nej, jag tar bort det. Brilla, har du ens ett eldstål? Ja, han sätter ner. Sätter ner. Nej, det inte. Vänta, William. Men vad fan? Åh, fyrkerier! Jag ska se det hela uppifrån. Okej. Då ser jag boom. Boom! Ah, shit, Oskar. Vilken jävla barn. Dog du? Woo! Ah, nej, nu missar jag det, vad fan. Åh, jävlar! Jäklar! Vi har inte gjort något här, absolut inte menar. Vad hände? Vad hände? Jag hade gissat. Men döda mitt Orre. Nej, gör inte, snälla. Oskar. Orre, det går ditt tård. Nej, Andu. Nej. Han är för fan ät min typ. Han kommer ta mina saker. Nej, han tar mig bort. Tepar du mig eller hon? Nej, men nu gick mina boots under. Oskar. Men vad? Nej, kolla, vi gör så här. En pilbåge, en vanlig pilbåge. Jaha, jag tror den var uppgraderad. Vi gör så här. Ah, vad fan. Bugg. Alltså, mycket TNT har ni? William, vi står här så sätter du på den. Den på den. Ah. Vad fan? Jävlar, mycket TNT. Jävla bugg. Vad ska jag typ... Rickard. Och ska det en vanlig pilbåge? Det skadar ingenting, vet du, typ. Men döda mig inte. Skadas inte du någonting? Jo, det gör jag. Jag har 3 HP kvar. Så döda mig inte. Nej. Det är ett vanligt äpple. Nej, döda mig inte. Men det är ett vanligt äpple. Men oj! Vad vill jag, vad ska vi göra nu då? Alltså, ska jag skjuta dig en gång till, vet du, jag kommer dö. Kom. Alltså, min rustning är fan paj. Typ. Åh, för fan. Jag tog en 9 förut och den är halva kvar nu. Jag tog en 9 förut och min är typ helt sönder. Nej, vad skönt. Rickard, dina boots är sönder. Ja. Men jag skulle skjuta på kor. William, nu kör vi. Spräng upp, jag ska stå här i mitten. Åh, jävlar. Åh, ska jag tepa dig? Jag dog. Döda mig. Nej, jag dog. Hur gör vi en sån här? Och ska jag döda dig? Jag står i mitten sen. Här är skonen! Skorna, de är inte paj. Skonen? Skorna, jag har dem på mig. Ge mig dem då. Vill jag droppa dem? Bort då? Innan jag spränger upp dem, för de kommer spränga så när som helst. Vänta, William. Vart är de då? De ligger ju där de ligger. Men vart? Där de är. Vi säger. Åh, där de ligger. Du är så bra för att förklara. Vill jag, ska du spränga nu? Ja. Åh, shit. Chilla. En enderman. Jag står i ett hus. Vill jag spräng? Tick, tick. Är det skön, eller? Åh, shit. Oh, shit! Åh, jävlar! Dog då? Vilka HP har du kvar? Du har typ 4. Vart är du, Orre? Spräng dem då! Jag flög iväg! De här sprängdes inte. Ville, vart är mina boots? Nu ska jag... Ville, de här borta sprängdes inte. Jag vill döda den, men...
döda honom då? Jag hittar honom inte. Oskar, vart är du? Jag vet inte, han är nere. Det är Endermannen, jag ser honom. Vart? Att han drog någonstans. Kasta ett ägg på mig. Alltså vad fan? Och jag skjuter en pil på dig. Vilket skadar det? Jag skickar den här. Hålla på, Rickard! Vad fan, Ville? Är du seriös? Hallå, jag slår... om du dödar mig, om du dödar mig! Jag tar på Rickard. Hallå, jag dödar en hana på ett vanligt slag med handen. Ja, man gör det. Alltså, Ville har fan problem. Åh, är det bara min arm som skulle bli sönder? Och skjut inte igen för då går den sönder. I live my life, yeah. Haha. Nu ska jag köra lite båt här. Nej, inte, nej Rille. Det där var min hem från Sebbe. Åh, verkligen. Va? Hörde du han bara, det där var min hem från Sebbe. Nu köttar vi. Nu, hej då. Alltså vi har, alla, vi har fan inga, det är kissplit. Har vi inga kissplit kvar? Alla, det är lite större än båten, och sen får man pinna. Ja, och en typ trä. Får man? Ja. Vi har typ inga kissplit som är helt, ja. Jag kan för fan inte fatta att jag kan rekorda på den här stationära, tänkte jag. På den här bärbara datan. Kan du inte? Jag sa, jag kan inte fatta att jag kan. Och det är till på dig. Oj då. Nej, William. Nej, det är inte det jag vill skjuta. De dog. Oj! Ja, okej, jag blir skitskadad. Hit the counterattack. Nej, just det. Du får inte skjuta mig, skjuta riktigt. Jag vet. Men jag skojar bara, Ville. Men skjut inte. Alltså, oh, vänta, jag skjuter inte mig nu, jag är ett HP, Alltså det är en idiot! Ja, du tar mig! Men du hade ju skrämma på en båttur. Ville, jag skoja bara, jag kan inte träffa dig. Ville, skrämma på en båttur. Men jag har inga båtar. Jag har en. Nej, så jävla elaken är jag. Nej men alltså, Förlåt Ville, men jag var tvungen. Alltså jag vet inte hur mycket XP jag hade eller? Det är därför jag bad dig inte dö, jag hade fått 65 level alltså. Det är jävligt... Jag kommer aldrig rekorda med mig, jävla snorunge, jävla kuksugare. Vadå, jag gjorde hem. Oskar, skynda, kom döda oss. Jag har ju redan gjort flera gånger. Jag är en noob, så ni vet att ni inte kan åka fler än typ 500 meter med honom. Eller 500 meter. Oskar, man kan skjuta samtidigt. Oh shit, alltså det var svårt. Vad, de där kukarna kan vi suga av sina kukar nu alltså. Jävla fucking kuk. Båt gick sönder. Opa. Den förstörde min båt. Vilken behöver du till? Ja, det behöver jag. Jag har två pinnar här. Nej. Vad fan, jag satte upp min båt, men det bara försvann, Oskar. Nej, du jävla, de dödade min båt. Och så kom hit och gör ni. Det skulle jag. De dödade har min... Har du inte en OP-yxa? Nej, det har jag inte. Dönnen! Jag svänger! Vad jävla vill du sluta? Var fan är du? Nej, men ge dig, Ville. Ville, ge dig. Alltså... Här kommer mannen som filmar allt från båten. Och det är jag du filmar. Ja, men Åsa hade en båt på. Vad fan, Oskar, du är osynlig. Du är osynlig. Jag ser dig inte i båten. Jag ser dig inte i båten. Aj, vad fan. Nej. Båt går sönder. Jag dödar dig. Vart är ni? Skoja på dem. Vilket, you can't shoot me. Oh, slalom. Och så gick min båt sönder. Jag var fort igår. Vart är ni?
Nej, ska jag vara? Nej, kolla min hand, det är Rickard nu. Men hallå, vart är ni? Nu kommer jag, Oskar. Vart nu du är? William, jag kommer till dig om du inte dödar mig. Jag tar en screenshot. Ja, det är screen. Alltså, jag tryckte på F5 två gånger och så tog jag en screenshot. Vad ska vara på F5? Det ser skitroligt ut. Jag vet. Jag vet inte. Fan. Kom till kordsen. Ja, där ser jag ändå höjden. Vad ska jag komma till? Jag kommer till William. Sitter du i båten bredvid mig typ? Var kör Rickard? Vart du? Åh, där. Varför åker du i båt där? Ah! Och ska du osynlig? Ja. Ah, ja. Ja, det är du med Rille. Nej, jag ser Rille. Jag ser ingen av er. Vi typ sitter på varsin sida. Okej, Oskar, William, du kan skjuta dig alltså. Oskar, du sitter inte i någon båt, vad fan? Oj, vad fan? Jag fastnade i min sida. Vad fan, Oskar, du sitter fast. Nej, jag fick en båtrick. Double shot, jag träffar er båda. Nej, alltså, jag fick en båtrick. Vad fan? Hej då. Boom, boom. Nej, vad fan, Wille, så står du i vägen. Det läcker! Åh, det läcker! Vilken jävla unge. William, vi drar! Nej, men vad fan. William, jag hade inte tänkt att dra, din idiot. Vilken häftig, skaffa en båt då. Skjut mig inte. Vet du, jag... Nej, vad lag, William. Han var död. Ja. Han var död. Alltså, Wille, måste saker? Du döda mig hela tiden? Ja, men du försökte ju skjuta! Ja, med båten, jag vill inte döda dig! Men jag pannade till Croft en ny båt. För fan. Nej, men jag har lite roligt. Du typ skitarg när man gör något. Nej, jag sköt ju en gång. Du försökte skjuta en pil mot mig och så försökte jag skjuta en mot dig. Nu, alltså, jag skjuter egen båt. Du tycker att du din båt. Så, nöjd. Jag fick ändå tillbaka den. Vänta. Vad fan gör du? Det skadade inte så mycket, skadade ett HP. Skadade ett HP. Ja, men det var bara den gången under vattnet. Boom. Och jag råkar kasta två. Fast det där skadade inte så mycket. Nej, varför får jag bli min egen båt? Vad fan, Ille? Förlåt, men jag är tråkig. Ja, och jag är också tråkig. Ja, bra, Oskar. Nej. Men ni... Alltså där, ni, jag behöver en båt, ni har ingen båt till mig. Men alltså, har ingen yxa? Men jag hade tänkt avsluta den här videon nu. Jag hade tänkt avsluta den här videon nu. Hej då, YouTube.